Hello guys, welcome back to another free Wasteland video with me, TNG and FinskaFrugan. This is not gonna be the usual stuff you expect to see in a Wasteland video, but still gonna have its good moments. I know FinskaFrugan have asked me before if I still have this video, and yes I do. And for the gameaholic crew, if anyone happens to watch this video, please bring back the Wasteland server. We had such good time on it, and I know you guys had a tootie chasing us around. And that's gonna be everything for today. Hope you enjoyed the video. If you do, please hit the subscribe button and smash the like button for more stuff in the future. I'm TND, see you next time. Probably. Ser du vad jag ser eller? Mhm. Lite godis. Kände. Kom. Vi går in dit och tittar. Vi går och hälsar på. Knack, knack. Någon hemma? Knack, knack. Who's there? It's the boogeyman. Eller knack knack, who's there? Finska frugan. Jaha, vad elakt det är. Ja, ah, titta. Burkmat har hon till och med till oss. Tackar, tackar. Burkmat? Fan, är det här? Explosives. En 2A fanns där också. Jag har ingen plats. Vänta, jag har en AT-missil. Har någon plats? Jag har en AT-missil på mig. Jag har lite skit. Åh, satchel charge tar jag, tackar. Tackar, tackar. Det var det tomt. Vänta, vi gör så här. Take food, ja visst. Mat är ju, kan ju vara bra. Just det, basins lockdown. Them bastards. Undrar om det var något mer de har gömt här inne någonstans. Search every room. Oh yes! Christmas time. Christmas is coming early. Oh ja. Vad har du hittat mer eller? Nej. Tyvärr, här får jag sätta jetpacket. Ja, men det. Du behöver ha. Toolbox hade jag velat ha, men. Jetpacket. Vi har inte kollat tornet heller. Just det, där sa han något. Där. Ja, jag tror de inser nu vart vi är i alla fall. Om inte annat. Jag tar du det tornet så är det andra då. Oh ja. En ryggsäck. Du får fan med vara beredd på att baila ifall. Jag tror inte de har så mycket health. Jag tror snarare att de har nog säkert någon annan tus. De har alla lådor och skit. Mm. I så fall. Vad fan, det spanas ju ryggsäckar, jävla tur. Nej, jag ser det här också. Det är allt möjligt. Massa packets och grejer. Vad är det för jävla flax? Varför får de ha såna jävla grejer och inte vi? Nej, nu jävlar. Exakt, men det är massa jävla packets som spanar här. Det finns ju en vit lagerlokal inte så långt härifrån också. Ja, men vet de kanske har gömt fordon och skit där inne också. True. Men jag vill låna en grej utav dem. Låna på sig bara. Men jag måste ha min verktygslåda, jag har inte med mig den. De här är inte armade i alla fall, de helikopterna. Vad fan är det för jävla mes? Ja, hör det? Ja, hör ni det där jävla mes? Fan, måste ju... Någon gjort oss besvikna här. När vi kommer hälsa på så finns det ingen armad helikopter. Nej, dåligt. Fy fan vad dåligt. Men det finns bara en grej som är värd att låna i deras bas. Ja, här du. Jo du, det är den som står där inne. Ja, den här vill jag låna. Den är värdelös. Nej. Den här vill jag den ha. Den är grym. Men den här är ännu grymmare. Vad fan? Kolla, check in fälgarna du vet. Du, jag ska låna det här. Ledsen vem det nu är som äger det här tältet. Men, det är förbjudet att kampa här. Ja. Kampa inomhus, jävla feg. Jävla mest du. Vilket stil alltså, när man väl kan kampa i buskarna istället. Ja, precis, fan. Gör som proffsen. Ja, ut och kampa i naturen. Får göra som FiskaFrugan, fan. Ut och kampa utan tält. Oh.
Jävlar, bara hitta närmsta bästa sten, du vet. Jävlar. Nu vet du om ni ska leta efter honom i alla fall. Eller henne, eller vad nu för någonting. Psst, han hörde inte dig. Nej, eller va? Nicke, så här ska de ligga och sova. Kan inte kolla just nu. Get your fat ass over here. Kolla på stealing. Står stealing complete soon. Fan. Nu ska de få en kamp. Nu är kaninerna i anfall också. Nej, nu jäklar. Fan. Här ska de få en campingtips på hur en riktig finne sover ute i naturen. Right. The motherfuckers, de har AT på taket också. Okej, okay, regel nummer ett. Hitta ett bord. Steg två. Lägg det på bordet. Steg tre. Somna. That's how you camp. Oh. Ja. Why not? Det är jävligt bekvämt. Titta. Vilken karta var alltid. Vilken stil, va? Så man kan även ligga på mage. Vad är det för lyx? Eller vet inte ens vi har någon karta. Vad fan? Kolla här! Oj, helvete! Vad gör du? Stand aside. Och vi tyckte att hot hade det bra. Okej då. Tyvärr, jag har inte mer på mig. Time for run number two! Fan! Okej. Ready when you are? Ja. Vad fan heter adminsen på den här skiten? Jag glömde vad de heter. I don't care. Kommer inte vi få en karta också där var vi bor? Då kommer vi fortsätta att trakassera era baser. Och så här händer det när vi inte får som vi vill. Och jävla bordet flög åt helvete. Titta! Den ramlade omkull. Oops. Woho! Titta nu ska man... Åh, jävlar. Hur fan ska du sova? Nu kan man liksom... Fan, det går inte ens ligga ner för fan. Du ser. Ja, men ja. Då får man ligga så här då. Nu sticker jag. Kan man ligga och luta sig så här, du vet? Herregud. Nej. Den där finnen, han blir bara tokig för varje dag som går. Come here, darling. It's getting a bit hot. Jag nu pojkar. Stay there. Vilket fan är det utan mig? Jag nu pojkar. Vill du bli det camping till att vi ska prova? Ligga och sova på parkbänk. Jaha. Åh, vad elak det är.